Kör på. Ja, hejsan gott folk, nu är vi live. Och här har vi Thomas Jutanäve. Tja. Och Stefan från Kärrås, den one and only, som jag brukar säga. Ja, det är inte så långt ifrån, härifrån Guldheden till Kärrås inte. Nej, med norrländska mått mätt så är det alldeles runt knuten. Just ja, jag tycker det är jävla långt, bara åka till Örebro. Tyvärr. Nej, annars har jag varit där oftare. Ja, ja. Det var inte det vi skulle prata om, utan Thomas har någonting på hjärtat om, angående Eddie Meduza. Jag kan ju bara säga som så att både jag och Stefan och säkert Husemorgan har upplevt Eddie Meduza. Ja, där god kommer morgon, Uffe. Ulf. Uffe kommer han. Ja. Precis när jag skulle börja prata om Eddie Meduza. Så kommer Eddie Meduzas gamle manager in här nu i sändning, Ulf Bergerstrand. Ja, det är... ja. Snarare upptäckare än manager. Eller upptäckare, okej. Okay. Okay. Men du pratar ju om det du, Thomas. Ja, jag kan ju bara säga att Eddie, det har varit en av mina största idoler när jag var yngre. Eller en av dem i alla fall. Sen kan jag komma till massor med andra musiker och grupper som har varit stora i mina ögon och öron kanske. Mm. Men Errol Norstedt som han hette, han växte ju upp, eller han föddes väl i Örgryte, men jag har kikat rätt här nu på Wikipedia. Och där föddes han 1948, så gick han bort då 2002. Ja. Så, och han har varit extremt produktiv. Hur gammal han blir, va? Förlåt. Ja. 54. Mm. Ja. Okej. Okay. Han blev lite äldre än Elvis. Mm. Han född 48, så död 2002. Så. Mm. Så, men han har gjort massor med grejer. Han har haft olika karaktärer som Börje Lundin. Och sen har han också haft E. Hilter. Och sen då Greve från någonting. alltså att han har haft massor med karaktärer kan man väl säga. Och sen, han har varit rolig att följa helt enkelt. Ja. Och det kommer ju Uffe kunna berätta mer om sen också. Och sen har jag sett honom ibland på lite festivaler och så. Och så har inte du gjort det också, Stefan? Mm. Vad fan var det där? Jag vet inte. Då Stefan va? inga sådana ljudeffekter. Nej, det är inga ljudeffekter. Det är bara liksom... Det sitter massor med folk här inne förstå och kollar på det här just nu. Okej. Okay. Mm. Så är det. Men Ulf. Då gör jag den här då. Ja, så du har också en sån här. Har du också en sån här ska vi säga. Jajamän. Om jag har någonting här. Har du den här röd mixer du med? Jajamän, du har. Det var det jävligt. Jag har någonting här. Nej, jag sätter inte på det där lika. Det blir bara för mycket lek. Ja. Har du också en inbyggd? Det är han som är röde. Mr. Röde. Ja, det är Mr. Red. Mm. Ja, det är humor. Det är humor, det är humor faktiskt. Och så sen är det som så att snart kommer de där... vad heter de där... De som impregnerar... De som kan... Prata fast det är inte människor, robotar, vad heter det? CIA. Ja, AI. Det är det. AI, ja. Mm. Ja, de kommer. Det kommer. Vi slipper vi så här. Skulle vi inte prata om Micke Dubois och Svull då? Vi har väl de två som är på programmet, eller? Det är lite bra. För fred, för ett fuck. Ja. Känner jag igen honom som. Ja, det känner jag igen mig i. Ja. Ja, nu sätter jag upp lite kommentarer här också. Bästa tiden har varit. Bäst före datum. Ja. Ja, det har vi alla någon gång. Ja. Jag fick det i morse, kändes så. Jaha. Ja. Så alltså, fort artrosen kommer i knäna, då vet man att det är dags. Ja. Och sen nej, nästa gång blindkäpp och rollator. Ja. Men jag kan bara säga så här. Jag kan bara säga så här Ulf, att du ska inte vara ensam, för att jag var i sista minuten här också. Jag ska vara ärlig.
Ja, nej, jag var inte sista minuten. Jag var jättepigg 3 minuter i. Ja, alltså det var det. Ja, det var... jag vaknade då. Ja. Hade du ätit Piggelin då? Nej, min frukost bestod av att försöka svälja det man hade i munnen. Nej. Nej, men ett glas vatten. Det är inte så illa. Ja, det är bra. Jag kör ju riktig hälsokurs på morgonen. Jag kör ju blenderna hemma med en 10-12 olika grönsaker och MSM och kollagen och vitaminer och allt möjligt här. Det är min fokus. Jag dricker den varje morgon. Kan jag få med i din fanclub sen då? Jag kan lägga ut receptet här sen. Ja, det vet jag. Det blir ett matprogram nu då, men det gör ingenting. Mm. Då kan jag spinna på då kort är att min favoritmacka på morgon, det låter hemskt va? Det är hårt bröd, kaviar, nu höll jag på att säga namnet också. Och en sillbit, sen ska det bara göra som vi gjorde i Norrland. Jag smälter osten, stark ost i kaffet och lägger på. Va? Jajamän. Där har du det. Den var skum den där. Det låter nyttigare än Keith Richards favoritmacka. Ja, smaka på den. Ja. Nej, där tänkte jag. Nej, den kommenterar inte jag. Det gör jag inte. Nej. Nej, det står på min favoritmacka. Ja, samma. Men okej, pojkar. Kör igång då. Vi kan ta... kan vi ta Ulf nu då som kan berätta lite grann om Sölle och Eddie Medusa och... Ja, det var en gång för länge sedan i ett litet hus långt härifrån. Där föddes en av dem. Och sen föddes en annan i ett annat hus lite längre bort därifrån. Ja, och sen är det historia mest tycker jag, för att Aron Norstedts historia, den är egentligen relativt tragisk faktiskt. Och så. Men för att överleva den här tragiken som han hade i sitt liv så utvecklade han ju en brutal humor. Men det var inte bara han som var rolig, det var ju även hans gubbar. Och ibland vet inte jag, alltså jag visste inte då heller, jag tänkte väldigt ofta på det. Undrar om det verkligen är Errol som ringer just nu. Vi pratar ju med varandra typ varje dag, hela tiden, hur länge som helst. Nätterna speciellt. Och när han var... Han hade ju alltså, det är ingen som riktigt vet om han var de här olika personligheterna. Eller om han hittade på dem bara just där och då. För på scenen, då var han ju, då var han Eddie Medusa. Och så var han Pastor Bengtsson också emellanåt. och då var de där två största ytterligheterna om man säger så. Däremellan var han ju både rockkung och dansbandsstjärna och... ibland var han bara här och Norstedt. Han ringde till mig mitt i natten där den gången när vi förenade oss, som man säger så. Det lät ju lite märkligt det här va? Ja. Men vi gjorde ju på natt när han ringde mig. Det var för han var så trött på Eddie Medusa. Han ville vara här och Norstedt. Jaha. Ja. Och då var det jag som sa till honom, jag kan boka här och Norstedt om du vill. Jag tror inte det kommer bli mer än ett gig var 50 år ungefär. Vem med Medusa kan nog säkert bli ett gig i veckan. Eller något liknande. Mm. En gång i månaden, två gånger i månaden, 3-4. Och så blev han med Medusa, eller ja, igen då, kan man säga. Mm. Så att han var olika, väldigt olika personligheter. Men han var fruktansvärt rolig när han var faktiskt privat. Och sen ibland då så lyckades han fånga de här roliga gubbarna på tejp. Och det är det vi kan lyssna på idag. Det är med du som man säger så. Ja, hur många, får jag fråga dig, hur många låtar gjorde han? Alltså hur många? Det är ingen som vet riktigt va? Jag tror inte han visste det själv eller. Det var ju låttexter lite överallt va? Och enligt utsago från de som vet, det vill säga jag och några till, det är över 1000 i alla fall. Det bara sprutar låtar. Jag har gjort 120 låtar. Jag tycker det är gigantiskt många. Så jag kan sitta och bläddra och bara vara döimponerad. Och tänka, han gjorde 10 gånger mer. Mm. Är det 1000 låtar som han har gjort? Eller? Över 1000 låtar han har gjort. Jaha. Mm. Men det är fantastiskt.
Ja, det är, och de är så olika också, för det är ju verkligen olika personligheter. En del älskar hans dansbandslåtar bara. De hette ju Errols från början och det var bara dansmusik. Sen en del gillar bara hans amerikanska låtar. Då låter han som någon sån här Hank B. Williams. Han låter verkligen så här. Och så ibland gillar de hans rocklåtar. Vanlig rock liksom. Mm. Och sen finns det de som gillar hans snusklåtar som är absolut de mest burleska låtar som är tillverkade i det här landet, kan jag säga. Mm. Någonsin. Där fanns ju Onkel Konkel också. Ja, men det går inte att jämföra. Han var ju fan nej. Rena barnrumpan jämfört med det. Det var ju... Ja, det alltså, om du tar alla Onkel Konkels låtar så slår de ihop dem så är de inte hälften så burleska som Fruntimmer. Med Medusa, den ska man ju lyssna på om man vill, om man får en käftsmäll. Jag vet vilken låt du menar. Ja. Texterna kan ju de flesta som har. Ja, och Fruntimmer kanske. Jag spelade ju den låten för ett par som jag känner. De var ju något äldre än mig då. I deras kök. Nu ska jag spela upp en kassett. Med, och så var det den här med Fruntimmer. De slängde ut mig i princip. Jag kan nästan förstå varför. Nästan. Fast någonstans finns det ju en... Det vilar ju alltid en sanning i hans låtar. Mm. Någonstans. För vi är ju ganska... basiska vi människor. Alltså vi har ju tre grejer som vi måste göra. Och vi måste ju liksom äta och vi måste sova. Det är fyra grejer kan man säga. Vi måste äta, sova, skita och älska. Man är krass alltså. Det låter inte så kul att säga de där grejerna ihop alltid. Men om vi missar någon av de där grejerna, då dör vi liksom. Det är de fyra grejerna. Andas kanske också emellanåt. Mm. Ja, det kan man ju tycka. Ja, det är väldigt basiskt. Livet är basiskt. Man kan inte göra alla de här grejerna samtidigt. Det är lite svårt. Nej, kanske inte. Jag vet inte. Det är för tidigt för att svara på den frågan. Du är för snabb. Du glömde bort att man måste kissa också. Det är inte alltid så lätt man blir äldre. Nej. Ja. Det märker man ju nu faktiskt. Får man lov att ta en kortis utanför det här programmet som vi har nu? Om det här. Hur det ska vi göra en handuppräckning? Ja, folkomröstning. Jag tar det snabbt då. Det var gamla Landala för länge sedan. Jag var kanske i 18-årsåldern. Och en god vän till mig och jag skulle gå på bio. Och då var det gamla Landala, det var ju sådana där portar man kunde gå in i, så var det en man där som lång som tusan. Han gjorde nästan samma grej samtidigt. Han drack ur en vinflaska och så kissade han samtidigt. Så det gick. Det är bra. Ja, det är bra. Så kom det in en trippande dam där. Och så frågade han henne, ursäkta mig då, men hon är du möjligtvis, ja just det, i hålet, ja. Usch, sa hon, och så stack hon iväg med en jävla fart. Det var bara Ja, och det vi har en burlesk sida i oss. Men det är ju så att vi ska prata om, han var ju lite fräck, det med Rosa, så då får man ju vara lite fräck själv också, kanske. Ja, eller fräck och fräck. Han var ju egentligen bara rakt på sak. Pancho. Ja. Det fanns liksom ingenting som sa att så där kan man inte göra. Mm. Det kan man visst, tänkte han. Men får jag fråga, vilket år startade han? Vilket år blev han liksom känd som? Ja, det där råder ju lite delade meningar om, skulle jag veta. Det är ungefär som folkvagn. Den gjorde just efter andra världskriget, sägs det. Men han åkte ju i en sån där folkvagn innan. Så att, nej, det käftas rätt hårt om när han började. Men Eva Maria Gårdsnäs, va? Vet hon, va? Eva. Jag kan inte. Ja, det är hon som hade lite tv-program förr i tiden. Där sägs det var hans egentligen start. Vilket dålig var jag? Jo, säger det. Men då kom han in med en mask på sig med en väldigt stor haka. Jaha, hur gammal var han då? Ja, säger det, hör du. Det är ju en ledande fråga. Då vet man ju också vilket år det var. Nej, det vet jag inte. Jag såg aldrig det programmet, så det kan inte vara någon ledande fråga för mig. För jag tittar på så lite på den där programmen. På den tiden gjorde man ju det. Då trodde man att allting i tv var sant. Det var rätt rolig tid faktiskt. Mm. Det var enklare. Då tittade man på tv, så visste man, och så gick man tillbaka och var lurad som fan i verkligheten.
Men jo då, nej men det var då hade han en mask på sig som såg ut som en riktig grinande gubbe liksom så här, gubbmask i plast så här, och så en jättestor haka, så sjöng han låten Hakan. Ja, den ja. Ja. Och det var ju det som var hans grej, va? Att ingen visste vem han var. Nej. Ingen visste. Han kom till studion utklädd, alltså ingen visste vem han var. Ja, han visste vem han var, men han visade inte det för någon. Utan den här gubben som kom in som Ed Medusa, det var, vem är det? Ja. Mm. Så att det var ett sätt att slå igenom på. Men det är ju fler som har gjort det efteråt. Jag menar, Kiss gjorde likadant, fast i större skala, va? Oh ja, absolut. Ja, då har de Kiss och bajs. Nej, men det är en ganska känd grej. Ja, men Elvis, som han gjorde på ett annat sätt. Han gick in och skulle spela in en skiva till sin mamma. Och så åkte han hem. Och så dröjde det inte länge förrän de ringde från studion och sa att kan du komma hit och spela in lite mer låtar ihop med Jerry Lee Lewis och Carl Perkins och sådär. Ja, vi ska väl inte prata om det. Men man blir känd på olika sätt. Ja, absolut. Det är ju så det är. Det är ju så det är. Och mycket sätt att bli känd på, det är helt magiskt. Men det kan vi ta en stund när vi kommer dit. Varför valde han att kalla sig för Eddie Medusa? Vet du det? Varför han valde att kallas för Eddie Medusa? Ja. Alltså du vet att hans stories om han själv. Ja. Det är så många. Och varifrån folk, grejerna kom och sånt. Va? Det beror på också vilken gubbe av dem som han var. Som berättade om sig själv. Jag tyckte den intressantaste gubben att prata om just då, det var ju Errol Norstedt själv. Mm. Att han som hade varit med om massor med saker, de andra var ju mest fantasifoster. Eller fan, de var ju fantasifoster. Mm. Men alltså, han spelar ju, du sa ju det, att han spelar ju mycket blandat dansbandsmusik. Mm. Och en låt som jag känner igen, alltså jag känner igen en del låt, många låtar med honom, men en som jag fastnade för, det var ju Evert. Det var ju en riktig rock. Jag tycker det är nästintill en dansbandslåt, om man säger det. Ja, det är en snällis. Men den snällaste han har gjort, tycker jag, som är mest känd och som alla går igång på, och som jag en gång i tiden stod i Kalmar Folkets Park och lyssnade på liknande låtar och sa, gud vad värdelösa de är allihopa som dansbanden. Jag tyckte inte om den dansbanden när jag var liten. Jag tyckte de var öken. Ja, men ändå kan de spela hårdrock, må du tro. Ja, med reservation kanske. Men jag kan väl säga så här att han har gjort en låt som är dansbandslåt som är fantastisk. Alltså, det är en Midsommarnatt. Ja, den är jättefin. Det är världens roligaste låt att lira. Ja. Och man ser att hela publiken går ju igång precis som att det vore nationalsången. Liksom. Mm. Ja, absolut. Ja. Men sen finns det en låt som jag fastnade för också. Vad tog Stefan vägen? Nej, han bara råkade trycka på. Ja. Jo, det jag, finns en jag låt. Ska jag börja? Ja. Jag går bara ut 5 minuter med hunden. Här står det här gnyr. Mm. Jag kan inte. Gör det. Så kan jag du tänka tillbaka. På. Jag är tillbaka. Med. Säger nästa gång. Men du, vad heter den låten? Plocka inga. Han plockar blommor i texten. Plocka inga blommor, tror jag den heter. Nej, den heter. Ja, han sjunger i texten att jag plockar blommor till dig, men jag gillar inte dig, men på något sätt så tycker jag om det. Vad heter den låten? Mm. Jag säger det. Bra fråga. Den låten ska du försöka. Jag tycker att de här som kör en del dansbandslåtar med Eddie, de borde ta upp den låten, för den är så jävla vacker, tycker jag. Jättevacker. Mm. Lyssna på den. Det finns ju ett antal Ed Medusa tributband. Ja. Och jag tillhör ju då egentligen, som det sägs då, det kungliga bandet, eftersom här var ju liksom då hans kompmusikanter som har spelat med han längst då. Och då han spelade ju med massor med folk. Mm. Så det är många som skulle kunna säga att de är hovleverantörer, kan man säga. Men här har du Dr. Åke Eriksson på trummor, va? Som han var med hur länge som helst. Mm. Och så har du Björn Melin då,
som lirade gitarr med han hur länge som helst, ända in i slutet kan man säga. Okej. Okay. Och så lilla jag då som var manager. Men det finns ju massor med folk som gör tributband då, och vi har ju riktat in oss på det som är fullt ös. Gasen ja. I botten och såna här grejer, mera brännvin och... Ja, ja, den ja. Men det finns dans, eller band som inriktas på den rock'n'roll-biten mer, och en del som inriktas på den här mjuka, snälla sidan mer. Och de som inriktas på typ hakan och den här gröna termosen och så. Ja, den är ju kul. Den är rolig faktiskt. Den är sjukt rolig text på. Ja. Socialdemokraterna. Ja, ja, den. Ja. Alltså Thomas, där sa du en sak. Socialdemokraterna, då tänker jag, när jag lyssnade på den i början så tänkte jag, är han socialdemokrat? Men när jag hörde slutet, Socialdemokraterna, sån jävla skit. Ursäkta uttrycket, för man får inte svära er. Jag tror att alla människor i Sverige har varit socialdemokrater från början någonstans. Så att vi har i blodet allihopa, vi är vana med det här socialdemokratin, att bli omhändertagna och att staten bestämmer en jävla massa över dig själv. Och du har en frihet i din fångenskap kan man säga. Men förlåt att jag frågar dig Ulf igen då, att vilket år börjar du att lyssna på Eddie? Ja, årtalet är väldigt speciellt, för jag var uppe egentligen för att sälja min egen skiva på CBS va, hos Jan Askelind. Och jag gjorde ju plattor då sådär. Och då sa han såhär, så här vill jag plattorna ska låta nu. Så satt han på den här punkjävlar, jag fattar ingenting. Just det. Ja, jag tänkte, vad är det för snubbe som står och jag gillade ju Sex Pistols och sånt där, jag tyckte de var coola. Så jag tänkte, vad är det för snubbelfot det här? Sen när jag lärde liksom att förstå det här med Eddie Meduza, att han var inte en person, han var 1000 personer. Han gjorde en låt som heter typ Jävla tyskar och en som heter Jävla amerikaner typ. Ja, ja. Men det var dagsformen kan man säga. Du vet inte vilket år det var. Vilket år det var? Ungefär på en höft kan du säga. Ja, runt 77 kanske, 78, 76, ja. 77. Då kan jag ställa en annan fråga där i sammanhanget. Och det är så här. 77 sa du? Ja, det kan vara det. Som jag gjorde min första platta då. Jag sökte väl antagligen på CBS för att ni kan väl ge ut mig. Innan jag fattade att CBS var också bara ett skitbolag. Men alla ville ju ligga på CBS då. Ja, klart. Men då. När du börjat gilla då Eddie Meduza... Så då var du väl fortfarande vänster, var det inte det? Alltså vänster och vänster. Mina polar var ju vänster. Så det fanns ju inget höger. Det fanns ju bara den filen att åka i. Det fanns bara den filen att åka i, vänsterfilen. För att alla musikanter på 70-talet var ju vänster i stort sett allihopa. Men... så att man var ju vänster. Man visste ju inte ens vad vänstern stod för. Solidaritet, det tyckte man var bra. Och det räckte ju ganska långt. Men vänstern, jag menar, Eddie Meduza var ju inte vänster. Vissa dagar. Ja, väldigt lite. Vissa dagar. Alltså han gillade ju grundkonceptet också med solidaritet. För det gör väl alla. Det gör väl mina högerpolare också. Det är väl en tanke som är god. Jo. Jag vill bara ha en ledare. Nej, bara skoja. Nej, jag skojar. Ja, jag vill vara den ledaren. Ja, det kan du få vara. Fast det är ljus. Alltså, ser ut som en sån. Jag? Du ser ut som en ledare. Du ser ut som en killeman. Jag ser alldeles för snäll ut. Jag får bara snälla roller på film. Som mjölkispappa och liknande. Eller hur? Jag kan bara säga att det här med Eddie Meduza, och så han vände sig till raggar och folk som ibland stod utanför systemet. Och sådana som ville vara lite för sig själv. Och ibland var det folk som var fast i sina anställningar, inte kunde komma loss. Och på fredag lördagen var det Eddie Meduza som kunde ge lite hopp åt själar som var fast i någonting som de inte kunde komma loss ifrån. Ja, ja. Alltså det är en sanning. Det är en sanning. Men det finns fler sanningar. Mm. Det är en sanning också att alla älskade Eddie Meduza. Det är också en sanning. Om du åker ut på landet och frågar någon kille som ska på väg till banken liksom med sin slips och hela skiten och ser helt uppdressad ut.
sån här ekonomisk pajasgubbe. Och frågade honom om han gillar Eldmedusa. Ja, för fan. Det är favoriten. Om du åker Arvingarnas turnébuss förut, nu vet jag inte hur det är nu längre, men troligen, då hade de alla Eldmedusa-kassetterna i bussen. Så dansbandet, liksom, när de åker runt och förkunnar de fina orden, så lyssnar de på Eldmedusa på vägen. Alltså det är faktiskt så. Och när han sjöng den här låten, jag vill ha en brud med stora pattar. Det var ett paradnummer. Då kunde det stå tjejer längst fram, alltså rätt många, inte bara en eller två, som samtliga bara drog ner så här. Så. Och så att det var ju, alltså alla diggar Eldmedusa, utom vissa stockholmare då som är lite för mycket Times Square, New York. Man tror liksom att de har fastnat i Stureplansläget. Men jag kan tänka mig, efter 3-4 öl och en vinare, så tycker alla om Eldmedusa faktiskt. Även Mats Olsson som var en journalist som hatade Eldmedusa. Ja, alltså jag tror nog, du vet det här med kärlek och hat, va? Ja, just det. Den man hatar mest, eller man älskar mest, agar man, va? Och han agade ju Errol rätt hårt, va? Men det blev som en liten grej mellan dem på något sätt. Så att Eddie gjorde ju en och annan låt där om Mats Olsson och vad han skulle göra med sina astraller. Gjorde han inte en låt om Bert Karlsson också? Jo, de var inte heller alltid kontanta med varandra. Nej. Det gick lite upp och ner där. Sen var det Torsten Bengtsson också, den här centerpartisten som var nykterist. Torsten hällde brännvin. Och Karin Söder. Torsten hällde brännvin i ett glas åt Karin Söder, ja. I ett av sina låtar så sjunger han ju, eller han lugnt och fint och metodiskt pratar om att det var Torsten Bengtsson som kom in och ville ha brännvin i en av sina periodiska nummer. Ja, den heter ju Torsten Bengtsson hällde brännvin i ett glas. Ja, så hans låtar, det går ju att spela till nästan på en begravning, höll jag på att säga. Jo, absolut. Ja. Men det där med att nämna någon som man tycker är en jobbig snubbe och så gör man en låt som heter det, liksom. Mm. Det är rätt skönt. Det är samma som Lynyrd Skynyrd. Leonard Skynyrd då, som gjorde Sweet Home Alabama. Deras, jag tror det var antingen var rektor eller lärare som bara hatade de här grabbarna, för de gick ju plugget samtidigt. Men då döpte de bandet till hans namn. Han hatade deras musik. Han var så förbannad på gubbarna. Och då döper de bandet till hans namn. Det är ju så otroligt roligt, tycker jag. Ingen skrattar i för sig, men jag tycker det är roligt. Väldigt kul faktiskt. Ja, men, jag tycker han var ganska humoristisk. Väldigt humoristisk Eldmedusa. Ja, oftast. Och det var en himla blandning av låtar. Han gjorde både rock och blås och lugna. Och det passade i hela landet, så att säga. Men det var en sorgsen kille i botten. Otroligt sorgsen. Och han, ja, absolut. På vilket sätt då? Sorgsen över sin uppväxt bland annat. Ja, det förstår jag. Hercules Draculus till exempel. Det var ju någon slags styrpappa eller någonting som slog han ganska ofta med remmen. Ja, det var ju så. Byxremmen och slog han. Så hade han en del speciella intima saker han inte vill berätta om så mycket, som var jävligt jobbiga i hans liv. Riktigt jobbiga. Men det var synd om. Jag tyckte väldigt, väldigt synd om honom. Och det var faktiskt av medkänsla som jag blev hans manager mitt i natten, klockan 4 på morgonen var det ungefär. För det var det att han ringde mig bara för att fråga hur min telefonsvarare var. För jag och Micke Dubois pratade i en roliga telefonsvarare som var helt sjuka. Det var och han drog sig till sånt som var knäppt, va? Och våra telefonsvarare var ju helt liksom, vi vann ju Expressen hade en omröstning där. Vi kom tvåa i och för sig, men då gjorde vi en sån här telefonsvarare som var ganska dålig, tyckte vi. Då kom vi tvåa, så vi brukar alltid säga att vi vann faktiskt SM i telefonsvarare. Och den skulle han lyssna på mitt i natten. Aha. Han ringde mig då, och så satt jag ju där och jobbade då, som jag brukar göra. Jag kallade nästan aldrig och la mig förrän jag liksom blev medvetslös. Och så var han helt tyst en stund, så han så här,
du jobbar alltså nu på natten. Brukar du göra det? Ja, visst. Jag jobbar tills jag typ inte kan jobba mer. Vi sitter och bokar och fixar och skriver ut kontrakt och grejer och sådär. Då var han helt tyst och sa han så här, en sån manage skulle jag vilja ha, sa han. Ja, säger du det, sa jag då. Vill du bli min manage? Då hade vi inte känt varandra mer än typ i 2 timmar. Prat. Mm. Och då tyckte jag faktiskt jättesyn om honom, för han lät jätteledsen faktiskt, gjorde han då. Så jag sa, jo, absolut kan jag bli din manage. Och då visste jag inte mer om honom än punkjävlar. Det var allt jag visste. Ja. Mm. Men sen fick du höra mycket annat. Hela tiden. Ja. Ja. Men, ja, ja, men jag tycker det var bra att han hade en sån stor och bred repertoar, tycker jag, av olika stilar. Ja, bred är ju förnamnet. Ja. Väldigt bred. Ja, verkligen. Ja. Nu, han sjöng inget opera förstås. Ja, oh, han har den där råttan i pottan. Alltså. Det är ju en slags opera. Ja, ja. Opera-aria. En opera-aria, ja, en rolig råttan i pottan. Nu tycker jag att Stefan får säga någonting. Vad han har för... Det tycker jag definitivt. Eddie Meduza, varsågod Stefan. Vad jag har för något om Eddie? Ja. Nej, inte mer. Alltså den uppfattningen man har om Eddie, det är väl... man var ju raggare på den tiden och det var ju rätt, han var ju kung, han var ju alltså våran president, så kan man säga. Det var liksom, han var ingen man fick röra, alla skyddade honom på något sätt. Nej, men jag har ju sett han några gånger och jag har även varit uppe på scen en gång, jag och en kompis ihop med han, och kompisen drog ju ner i byxorna givetvis och visade röven för hela publiken, och det tyckte jag, det var jätteroligt. Han sa, ni är ju bara sjukare i huvudet än vad jag är. Men jag har aldrig pratat med han så faktiskt, det har jag inte gjort, men min uppfattning om han är väl det första jag tänker på är lite grann, eller som man kan relatera till, det är, han har ju väldigt mycket politiska texter eller så. Det är mycket pisk mot etablissemanget och hur det är väl det jag kände. Men sen hade jag, för jag vet när jag spelade han hemma, farsan var ju vansinnig, vet du. Han tyckte ju att han var så dålig, va. Och sen är plötsligt kommer farsan hem med en skiva, och jävla god låt det här, alltså. Jag hörde den på år, jag får nog åka och köpa den skivan. Och då var det ju den här, han gjorde ju en skiva som var väldigt seriös, det här med lite mer, det var lite mer country rock. Jag kommer inte ihåg vad den heter nu, den skivan. Så när jag sa det till han, och att det är ju han Eddie som jag brukar lyssna på. Nej, det är en annan kille det. Nej, det är samma kille. Så. Exakt samma grabb. Nej, det kan det inte vara, så han. Jo, då gör han sån här musik också. Ja, du valde han efter helt kast då. Så. Nej, men det, man har mycket minnen. Alltså, det var väl hans låtar, liksom, det var någonting som... sitter i folksjälen på något sätt. Jag tror det är få människor som inte vet vem han var. I alla fall folk jag pratar med, så är det väldigt få, även om de kanske inte alltid tyckte om hans musik, så visste alla vem han var på något sätt. Han väckte alltid rubriker på ett eller annat vänster. Var det någon som lyssnade på han utomlands? Då tänker jag inte på Norge och Danmark, utan utomlands. Riktigt. Jag tycker att du ska tänka på Norge och Danmark, gör det. Ja, det vet jag att de lyssnar på honom mycket. Ja, du, vi var i Mysen. Det är ett ställe som inte finns. Det ligger i Norge. Ja. Det finns inte ett ställe som heter Mysen. Du åker in i det och så tittar du om efter om det finns någon affär och handlar mat i, och så åker du ut ur Mysen på en gång. Det är så litet. Tjong, tjong, säger det, va? Ja. Vi var där och spelade för... 2 månader sedan, 1 månad sedan kanske bara var. Eller 1 månad sedan bara. Vi som inte ens är Ed Medusa, vi är bara Ed Medusa lever. Drog över 8, nästan 900 pers. Ja. Ensamma. Alltså, det är väldigt mycket folk. På en travbana. Inomhus i och för sig, men de hade, alltså det var helt galet. Och kidsen var helt galna. Jag kan säga så här,
om du åker ut i skogen, alltså det vill säga någonstans utanför Stockholm. Mm. Ja, Göteborg kanske inte är helt skog heller, inte Malmö eller Umeå, men det är mycket skog där ute. Det är mycket skog. Om du åker ut i skogen och säger så här, ropar rakt ut i luften så här bland lite folk. Är det Ulf Lundell? Är det Thomas Ledin? Thomas Dileva? Orup? Mm. Eller är det Medusa som gäller? Mm. Då är det klockrent, är det Medusa? Överallt var den kommer. Ja. Det är liksom, hans ande är bara, det är så stort. Och ja, det är... Jag kan berätta en annan grej om han lever ju liksom på skiva och det ena med det andra fortfarande bland raggarna. Och jag kommer ihåg, jag lyssnade på en intervju och då sa han så här att jag är ingen raggare från början, utan men jag älskar raggarna, sa han i intervjun. Och så sen så formas han till en raggare, om man säger så, va. Mm. Och så än idag, när vi har varit uppe i Örebro, där är det mycket raggare som åker, kör omkring runt som de brukar göra. Mm. Nu får de väl inte spela så det är som de brukar göra. Men vilket fall som helst, jag älskar ju musik och Eddie. Mm. Och så har jag fönstret uppe på andra plan, våningen där på hotellet, har jag nyss checkat in. Vad får man höra då? Jo, det är Eddie Medusa när de åker förbi det. Alltså, jag bara ställer mig och lyssnar i fönstret och de spelar. Och det kunde vara likadant igen när de kom tillbaka. Det var Eddie. Ja, sen var det någon annan rocklåt också. Det vet jag inte. Det var han. Spelade de också. Så han går hem fortfarande i raggarkretsarna, kan jag säga. Ja. 2023. Ja. Så det är fantastiskt. Jag var på en sån där, den här motorträffen som var i, vad hette den då? Moonshine. Det var ju jag och några till där och filmade och hade oss. När de hade sitt jubileum nu. Och då sa jag det till en där att här skulle jag vara perfekt om vi hade varit. Och då vi. Vad är det med du som lever? Är du med där? Ja, det kan man väl att säga så. Ah, fan också. Varför visste inte vi ditt telefonnummer? Mm. Dum fråga, så jag har ingen aning varför du inte visste det. Men det så kom fram folk hela tiden, ungefär som att vi var huvudbandet nästan. Nej, men det var ju så, det var många som varför man var där liksom. Och det är rätt konstigt egentligen hur jag och de andra ibland får skriva autografer som egentligen borde vara autograf. Det är ju hans grejer vi åker ut med bara för att visa. Kan ni köra dialekter också, Uffe? Jag menar, han pratar lite Tidaholmsdialekt vissa. Ja, det är gött att supa, pojka. Jag måste alltid höra efteråt. Lite Bert Karlsson, va? Alltså, jag tror han har snott lite grann från Bert, för Bert låter så. Ja, det är gött att supa, pojka. Jag tycker det är en häftig dialekt. Alltså, det... Ja. Det är det. Ja, det är det faktiskt. Ja, det är det, säger jag. Var kommer den dialekten ifrån, ska jag fråga. Från där jag föddes, Herrljunga, Skövde. Skövde. Ja. Ja, men det var, han hade lagt till med den där hesa rösten som du gjorde alldeles nyss. Mm. Och det tyckte jag var så häftigt. Och så sen, en fråga. Var bodde han någonstans? Och hur så, har du varit hemma i... Ja, där han bodde tragiskt. Alltså? En liten idyll var det. Men när jag kom dit första gången så kom jag dit för att reda upp hans samling av kassetter som han sålde. Okay. Och då, det var en blandning av, det var som en pyttipanna ungefär de låg. Det var lite kassettband och lite omslag och lite såna här pappersfickor blandat med kattskit och lite gamla konservburkar och en ölburk. Och ja, det var en mess. Och vi satt och torkade kassettband och försökte göra dem rena och fina så man kunde sälja dem. Mm. Och städade upp hans... ja, det var väldigt mässigt där. Han hade tröttnat på allting. Det var väl lite grann så, va? Vilket år var det? Ja, det var ju då direkt efter att jag träffade honom. Ja, vilket år var det? Alltså, jag säger mitt minne. Mitt liv med luftgitarr och allting, det har ju gått så fort. Mm. Så jag vet inte ens vilket år vi startade knapptryckande, men det var ett par år sedan, tror jag.
Det är så, det har varit så mycket och hektiskt. Så jag har aldrig brytt mig om vad det är för år. Utan man bara åker liksom. Jag kan säga så här, Ulf, som jag sa till Thomas och Pettersson, att jag ska ju googla och leta efter bilder på Eddie Meduza och hitta Ulf och dig. Alltså, jag vill säga Ulf och Thomas, förlåt mig. Märkligt. Bland Eddie Meduza, där fanns ni. Och där stod du knapptryckarna på bröstet på. Ja, det är självklart. Det är knapptryckarna. Han om någon var ju en förespråkare av direktdemokrati, för han utövar ju det. Mm. Men det var bara han som ingick i det direktdemokratiska partiet han var med i, kan man säga. Han bestämde helt och hållet själv. Det blir ju en slags, om man tar fler med i en direktdemokrati, då är det ju anarki. Mm. Ja. Så han var ju egentligen, han levde anarki. Men skulle du fråga om han var anarkist, då vet fan man skulle säga det själv. Men han var inte så intresserad av politiska partier. Han var mer intresserad av politik på det sättet att han sakfrågor. Han var oerhört inne på sakfrågor. Mm. Och han höll ju inte med någon rakt av, utan det var ju liksom, han kräktes ju på sossarna på viss sätt. Va? Det var en dagsform. Han stod någonting i tidningen om sossarna, om han hade gjort något dumt skit. Va? Och då han skrev låten, jag lovar det. Mm. Och när han läste om Vietnam, då skrev han den här dumma amerikaner. Ja, ja. Mm. Så att han är dagsform. Han var ju en slags poetisk då, kan man säga. Mm. Också. Ja, jo. Men han kallade ju inte sina egna grejer för poesi, utan det var ju snarare tvärtom. Han var ju totalt anti allt som var så där. Men i tänkandet, menar jag. I tänkandet var han ju bara en poet. Ja, jag menar det. Mm. Anti-poesi. Är det sant det där att han klädde sina väggar med massa tidningar och grejer? Yes. Uppe på andra våningen var det så. Där de hittade honom sen också. Han har ju legat där i 2 veckor alldeles ensam. Usch, ja. Död. Och usch. Ja, det var sorgligt. Så att, I 2 veckor? Ja, någonting så var det. 2 veckor. Men hade inte han en tjej som... Nej, det hade ju blivit slut där någonstans där. Det var ju lite trassligt. Alltså han var en romantiker av en helt annan värld. Och en romantiker som har sprit som huvudföda. Mm. Det är inte alltid det blir så bäst i slutändan. Mm. Men de hade ju jävligt kul under tiden. Det finns ju en annan rolig film inspelad där Laila då var med också. Hon var ju striptease-tjej. Så hon dansade striptease på lite nattklubbar och sånt. Och han blev så kär i henne. Det kanske var för att han fick lite varudeklaration innan då. Mm. Det var ju så. Han fick ju se henne hur hon såg ut. Han blev så kär så att han rasade ju hem till henne där och stod på knä utanför med ett fång rosor. Jag var inte med, så jag vet inte exakt hur det gick till. Men ungefär så beklarades det. Och sa det att Laila, vill du gifta dig med mig? Hon var ju hon var artistbokare i min artistbokningsfirma då på den tiden. Okay. Och så hon kom i kontakt med honom. För hon kände ju inte honom eller någonting. Utan hon visste bara att jag bokade honom, va. Mm. Så han rasade hem till henne och ställdes på knä där. Det är vad jag har hört. Och på väldigt nära håll, om man säger så. Mm. Och sa jag vill gifta mig med dig. Och hon hade inte hört de förslagen förut. Eftersom hon måste i och för sig. Hon hade hört andra förslag. Som inte handlade så mycket om att hon skulle... var ihop hela livet med någon, utan typ mer 10 minuter någonstans. Mm. De förslagen fick hon. Men hon blev så överraskad över den här killen som verkligen ser ut också som han älskar henne. För det gjorde han. Mm. Han var otroligt romantisk. Så hon svarade bara ja. Direkt, utan att tänka efter. Ja, det gör vi. Så gjorde hon det. Jag har träffat henne en gång på en tillställning här i Stockholm. En fantastisk människa. Ja, hon var trevlig. Mm. Ja, trevlig förnamnet. Mm. Ja. På ett väldigt snällt sätt. Då menar jag inte trevlig som en stripptjej. Nej, men som normal människa. Mm. Onormalt trevlig. Alltså hon är fantastiskt trevlig. Jag måste säga det att hon är nog bland det snällaste människor jag känner. Rakt av. Ja, fantastisk. Det är ingen som kunde tro att hon höll på med det hon gjorde. Hon var i Järfälla på ett jobb på den tiden där Emma Telstar jobbade. De bokade striptease. Alla gjorde det på 70-talet, eller 80-talet kan man säga. Alla gjorde det på 80-talet.
Och då kom hon till Järfälla. Då ringer han, den arrangören, till mig och säger, den här, det står en städtant utanför, en liten trevlig gumma här, men hon säger att hon ska in och jobba här hos oss. Mm. Och dansa runt den där stången och hålla på och larva sig. Så, nej, ja, jo, det är hon, sa jag. Nej. Det där, hon kan inte komma in här och hålla på så där. Nej, jo, det kan hon göra, men ska vi inte göra så här då, att om du inte tycker att hon är bra och professionell och jätteduktig på det hon gör, så behöver du inte betala någonting, så pröjsar jag hennes gas istället. Vi gör så. Och då tyckte han, det lät ju förmånligt. Så att han pröjsade ju hennes gas och gav någon dricks också, tror jag. Nej, det var ju, hon gjorde sån brutal succé. Så att hon var ju som Errol lite grann. Mm. Världens snällaste lilla tjej. Men när hon hade målat upp sig i facet och satt på sig sina speciella kläder, mm, då var hon var en lejoninna, alltså. Mm. Var helt galet stark på scenen. Hon hade en utstrålning som hon ställde sig längst på scenkanten och tittade på någon. Då tittade man bort liksom. Mm. Man klarade inte av det. Hon var så stark, alltså. Mm. Och sen efteråt så kunde hon komma fram och fråga, vad tyckte du? Var det bra? Mm. Ja, jo, det var. Här vill jag läsa upp en som skrivit på chatten. Är det Medusa? Mm. Går före sin tid. Och det är ju sant. Christer har skrivit. Nej, jag vet inte fan, man var före sin tid. Jag tyckte han var rätt ute. Det var ju hans tid. Nu hade han varit väldigt mycket efter sin tid, kan man ju säga. Hade han kommit ut nu och så MeToo-rörelsen och allt det där skiten som har drabbat oss. Liksom, så, för det är fruktansvärt MeToo. Alltså man. Men det är konstigt att de inte, att inga hängde på liksom och dödförklarade honom på ett elakt sätt under MeToo-rörelsen. Vi var ute och körde fruntimmer så det bara stängt om det. Överallt. Och man bara väntade på att det skulle komma fram en journalist och säga, vad är det ni sjunger för dynga? Och så skriver ni oss. Det gjorde de inte. Utan Nej. Det var bara flaggan i topp. Mm. Så var det. Gristålet kom jag alltså ihåg. Det var både Svilo och Eddie som hade både sång och musik och sketch och allting. Mm. ett sånt griståg hade man väl inte kunnat göra idag. Och kalla det för griståget. Du vet, media hade väl hoppat 3 meter upp. Ja, det hade de gjort. Eller gjorde de nästan då med. Innan de såg showen så tyckte de att det måste vara kul att se när det kommer till Värnamo och sådär. Men sen undrade de vad det var som hade varit där. Och Sveriges Television var där, SVT var där och filmade i Älmhult, tror jag det var. De filmade hela showen, men de sände den aldrig. Nej. Det var lite grisigt faktiskt, kan man säga. Men det var ju grisigt på ett sånt där skönt och folkligt sätt. Så tittar man på det nu, alltså tycker man inte. Jag menar, det är som att kolla på. Nu kollar jag inte så mycket porr nu för tiden. Jag har inte de kanalerna och så säger man ju som alla andra. Nej, jag tittar inte på sånt. Nej, men jag råkade ha TV-1000 när jag flyttade hit till Tyresö. Eller till en lägenhet. Jag råkade få in det. Klockan 12 där på natten råkade jag hamna in där och tänkte, vad är det här? För jag är ju van med FIB Aktuellt när jag var liten. Mm. Men det var ju stilla bilder på tjejer i månskenet. Och jag kan säga att griståget var väl inte så mycket grisigare än. Det har hänt grejer sedan dess, de här engelska komikerna och som höll på med allt möjligt. Hissa upp varandra i skithus och grejer. Mm. I bungee jump med en sån här bajamaja. Och så filmar de inifrån det när bajamajan vänder upp i luften. Och det sitter någon där. Ni vet vilka det är, va? Nej, alltså jag har inte ens hört talas om griståget för nu. Jag tänkte på det senare om de missat det. Okej. Okay. Ja. Får jag bara fråga, han Johnny Bode, har han varit influerad av Johnny Bode Eddie? Det tror jag. Johnny Bode var ju han som öppnade dörren, tror jag, för det här. Han var före sin tid, det kan jag ju säga. Nej, ja. Han gjorde väl en massa med konstiga saker den här. Ja, men han var ju stort skön, alltså. Och vilka plattor. Jag har en av plattorna, jag har trean. Mm-hmm. Första heter ju Bordellmammas visor. Ja, den. Ja. Men den har jag någonstans. Mm-hmm. Har du det? Den är väl. Jag har den på kassett eller någonting. Ja. Det finns ju till och med på YouTube. Ja, det finns kanske. Men originalplattorna är värda pengar. Jag har ju trean. För jag hade ju en liten skrubb där jag hade mina grejer när jag var liten. Men det var ingen som visste. Det var en stor skrubb. Alltså ena delen var min. Men jag hade aldrig kollat andra delen. Där hittade jag trean. Mm. Och jag frågade min morsa då, kommer jag ihåg. Vad kan hon ha varit? 40, 50, kanske 45. Mm. Vad är det här, morsan?
det, vad är det här för platta? Det var massor av tecknade damer med stora tuttar. Mm. Nej, den har vi fått, och jag vet inte vad det är som, men den har vi fått. Eller hur, så då? Mm. Ja. Mm. Den var gömd ordentligt så att skulle hitta den. Det är klart man hittar den när man är liksom typ 14 bast eller vad, 15. Hur mycket var jag bara funderar lite grann. Svulov, hur pass mycket tankemässigt var de lika varandra, Eddie och Svulov egentligen? Ja, de var två människor var de. Mm. Ja, det var ungefär där. Det var så. Mm. Ja, därför det funkar inte så bra. Men det förstår man ju liksom. Liksom ta två pluspoler och försöka få ihop det på ett batteri. Liksom. Mm. Ja, det var lite grann så där. Och Micke var ju oerhört imponerad av Errol, va? Det var ju. Errol var inte lika imponerad av Micke, om man säger så. För att Errol hade ju en väldigt stor egen aura. Mm. Som han kände liksom någonstans att... Hur många musiker var det med i Hanses band, om man säger så? I Griståget? Nej, jag tänker på innan han gick ihop med Svullo. Ja, och hur många som helst. Det var inte, du kan inte räkna dem på 15 händer, tror jag. Nej, hur många som helst. Alltså, du kan jag träffar fortfarande folk som säger så här. Du, jag var med på en låt på en platta där. Och jag var med på ett gig. Eller jag var med på en turné. Eller hur många som helst. Men... det var alltså alltid när de ska spela så... Mm. Ska vi säga sådär. Tack. Så säger han så här, kör igång countrygitarren då. Vad är det han säger då? Kör igång... Alltså nämner han ett namn. Kommer du ihåg det han säger? Nej, han nämner... Alltså vi säger så här, det är över 1000 låtar och han säger saker hela tiden. Ja, men när han säger så här, när de ska spela en låt då, kör igång countrygitarren nu, och så säger han ett namn då. Jag tappat det. Jag kanske inte ens har hört den låten. För jag kan säga, förut var det minst en gång i månaden så hörde jag en ny låt. Mm. Som jag aldrig hört förut. Nu är det typ en gång om året. Mm. Så kommer någon och säger, har du hört den här låten? Vi har ju koncentrerat oss väldigt mycket i El Medusa lever. Att vi kollar alltså på den listan på Spotify, vilka låtar som spelas mest. Mm. Och det är det som är de 20 bästa låtarna som vi har. Som... Och om man nu skulle spela en Eddie Medusa låt i det här programmet, ja. Hade man fått lov till det då? Nej. Jo, om de ligger på kassetterna tror jag. Ja. Mm. De här som Börje Lulin, det har inte jag tänkt på faktiskt. Varför gör inte jag det? Ja. Nej, men det ska man göra. Det tycker jag man ska göra. Det är de här låtarna som ligger på kassetterna. Ja, det som inte finns på skiva. Va? För Bert Karlsson är ju Bert Karlsson, om man säger så. Så kan inte ligga på en platta som han är med. För då, det är anmält och stimmat och NCB-at. Mm. Men hans egna grejer blev ju inte alltid det. För att NCB ringde ju mig. Och sa, är det du som har hand om Errol? Ja. Du, vi ringer till han och säger att han ska betala, för när han gör sina kassetter måste man betala NCB-avgiften. Mm. Jaha, men har ni inte ringt han då? Jo, vi har gjort det massa gånger. Men vad händer då? Han säger så här, ni kan dra åt helvete, det är mina låtar, slägg på luren. Han har ju rätt i sig, jag kan förstå honom. Ja, både och, om man säger så. Mm. Jag gillar inte NCB och allt det med STIM heller. Jag tycker det är konstigt. Men alltså, jag håller ju på att sälja artister och sånt. Men jag tillhör ju de som tycker att... Jag vet inte, musik är en märklig pryl. Man snackar så mycket om att man ska ha minimigager, va? Ja. Många artister tycker det. Men då brukar jag säga det att... Ja, på sätt och vis kan jag hålla med om det. Men samtidigt, då borde det finnas maxigager. För om en rörmokare... Mm. Där finns ju avtal. Du måste ta en viss peng och sådär, va? Men om en rörmokare skulle säga det att ja, nu bytte jag stammen här och så ett nytt badkar fick du också. Ja, det tar jag. Ja, 7 miljoner blir jag av det. Mm. Då tycker man att det är inte klokt. Det kan ju inte ske, va, eller hur? Men det sker i musikens värld. Jag menar, Rolling Stones när de kommer ut, de kostar miljoners miljoner, va? Mm. Men det här med minimigager och maximigager, alltså det är en vilda västern i musikvärlden. Och hela 70-talet var ju bara svarta stålar hit och dit, överallt. För att det var enklare och lättare. Och musiker hade ju jävligt svårt för att samla kvitton oftast. Va?
Så de tyckte, får jag pengarna i handen så är jag nöjd, skit vid det andra. Det var väldigt mycket så. Så fick de ingen pension sen. Det var ju samma sak med Cornelis. Han fick ju Skatteverket efter sig. Han hade kört den principen. Pengar i hand. Hur mycket fick Eddie och Svilup hans spelning när de var som bäst? Eller? Ja, Eddie när han var som störst, det var ju innan mig. Då han var ju riktigt stor på punkjävlar. Men då hade han ingen riktigt som styrde honom. Så jag vet inte om han fick så jäkla mycket. Men därom kan man diskutera. Men när jag kom in i bilden, då fick han ju 60 000. Alltså han bandet spelade. Fick 60 000. Ja, bandet fick ju det. Delade de upp dem lika? Eller tog Eddie lite mer än de andra? Eller hur funkar det? Jag tog alltså 20%, för det gör ju alla förmedlingar och managers 20. Och det kan man tycka är mycket, samtidigt som det är egentligen väldigt lite, för att 90% av jobbet det gör ju faktiskt de här som sitter och bokar. Det är ett helvete faktiskt, mycket grejer som är som händer. Det är nu fick jag svaret här. Mikael Karlsson skriver: kör igång country-gitarren, Sven. Så sa han i vissa låtar. Ja, det är mycket möjligt. Mycket möjligt. Det låter ungefär som det. Ja. Ja, vi kör igång country-gitarren sen. Ja, precis. Hur mycket var Eddie i de här storstäderna, Stockholm, Göteborg och Malmö till exempel? Hur var det i Göteborg, Stefan? Faktiskt aldrig sett honom i Göteborg. Han var mer ute på de här mindre... Eller mindre och mindre. Det var ju ändå stora spelningar. Men det var lite mer ut på... Som jag minns när jag har sett han, så är det mer lite ute på landet så. Det stämmer bra. På ställen och... Alltså det kunde ju vara tusentals personer. Och jag tror jag såg det innan här också. High Chaparral och så. Han kunde ju uppträda liksom på sådana här lite latcho ställen. Men det var det. Han hade sin verkliga publik också på ett sätt. Alltså det var ju... Skulle han spela någonstans så visste ju de som arrangerade att det kommer komma mycket. Vi måste ha stora parkeringar framförallt. För det kommer komma ett tåg med, jag kommer ihåg de här ragga tågen vi hade ut från Kungsbacka. Man beställde liksom klockan 7 ska vi träffas vid den och den tappen. Och så åkte man ju i ett led då kanske på 100-150 bilar då till den här spelningen. Och så festade man hela dagen och så sen på hela natten. Och sen på kvällen drog han igång och då var festen fin som det heter. Så att, jag har liksom sett han på någon sån här dansställe i Göteborg. Det tror jag inte. Jag tror inte det hade gått hem riktigt faktiskt. Fast där måste jag lägga in en grej. Det trodde ingen heller i Stockholm faktiskt. Så att när jag sa till... Om det var Cliff som jobbade hos mig, tror jag. Nej, ja, det spelar ingen roll vem det var egentligen. Men det var en som jobbade hos oss. Och så jag vill testa en grej. Jag vill köra honom på det största innestället här. Det var inte Vickan, utan det var... Dailys heter det, tror jag. Jätteinne, mitt i Kungsträdgården. Jag vill testa det. Och så vi frågar, kan vi boka det där? Ja, ni får ta dörren liksom det. Ed Medusa, nej. Nej, men alltså, ta dörren så. Visst, kom hit och spela. Se glad ut. Ja, det gör vi då, tänkte vi. Och då tänkte jag, nej men nu jävlar, nu ska de få se. Så vi satte bussreklam. Ed Medusa i Stockholm. Stora bussen. Och det var så här, det här var Mission Impossible. Det är liksom, ingen trodde på det här. Utom jag. Och Errol. Så vi sa det, vi kör nu. Vi kör så det sprakar om det. Satt ihop ett kanonbra band. Det är ett fantastiskt band då. Och jag gick ut sen för att kolla utanför hur mycket folk det var. Jag kom inte in igen. Det gick inte. Alltså rent fysiskt. Vakterna försökte få in mig eftersom jag skulle in där och hjälpa till och starta upp showen och presentera dem på scenen skulle jag göra. Men jag kom inte in. Så att jag fick vänta ganska länge när jag kom in där. Då stod det i tidningarna efteråt. Dailys, jag tror det var Dailys det hette då. Jag har bytt namn flera gånger. Det var fullt in absurdum, stod det. Alltså det var så mycket folk. När jag kom in sen, alltså man stod...
så, alltså det var så här. Det var nästan, alltså man, hade man cellskräck så skulle man ju fått utbrott där utan problem. Det här alltså stället var fyllt in absurdum. Och när man stod inne och tittade sen, för jag kom in till slut, va? Jag tror jag kom in köksvägen faktiskt. Och när man kom in där så var ryggen, bakdelen på scenen var ju stora fönster ut mot Kungsträdgården. Och det var ju mer folk utanför ändå. Alltså inte mer än inne utan ännu mer folk. Det var massor med folk ute. Det var hur mycket som helst. Och alla sjöng med för att man hörde bandet genom glasrutorna, va? Då han spelade ganska högt om man säger så. Så att det var nog, och det var Stockholm det, så att alla, jag myntar ju det sen att alla älskar Eddie. Det spelar ingen roll var du är någonstans. Men man tror inte att storstäderna gör det. Bankirer och andra hemmafruar och sånt. Men om de väl hör låtarna så finns det alltid musik för alla. Där. Men hans musik gungar ju rätt bra alltså. Ja. Den är bra taktmässigt. Oavsett vem han är, hög eller låg. Ja, det är så. Antingen så... Nej, det är svårt att förklara det. Det är en egen musiksort. Ja, men jag vet en grej som jag kan berätta om Eddie också. Det var när... Är det sant där att han gick på en äng? Jag ser ju bilden på när han går på en äng. Att han skulle ha gått där i 10 timmar och bara gapat. Den har jag sett. Ja, han går fram och tillbaka på en liten grusväg, va? Och bara skrattar fram och tillbaka. Och bara vrålar. Ja, det kan jag tänka mig att det tog 10 timmar för honom att göra det. För han gjorde ju saker ganska grundligt, va? Även det som känns som amatörmässigt. Ja. Så gjorde han det grundligt. Ni skulle sett hans studio. Alltså, det var ju ett hopplock av allt möjligt. Konstigt. Men han var duktig på att få till det här. Det är ett speciellt sound på de här kassetterna. Alltså, det får man inte bara för man sätter sig och spelar in. Va? Utan han hade ju... en grej med dem där så att och sen hur han sålde dem, jag menar, när han gjorde första kassetten så tänkte han, hur fan ska jag kunna sälja det här, jag har inga pengar. Så tänkte han, det måste vara någonting som uppmärksammas, va? Så när han gör en sån här liten annons i Expressen, va? Det var inte större än så, en spalt bred och ungefär 2 centimeter hög, så stod det, köp den senaste typ skitkassetten från först hette den A. Hitler till och med, tror jag, den första. Men det blev lite för mycket då. Så det blev E. Hilter sen. Errol Hilter. Hitler. Men det såg ut som det stod Hitler. Och då det var ju många som trodde att han är nazist. Så en del som fattade att han var inte alls nazist. Men det var ett smart sätt att sälja kassetterna på. Men han gjorde ju en del kassetter där han, och han sjöng om Hitler. Att det var Hitler och Lina Miranda. Ja. Han ägde världen så han kunde sjunga om vad som helst. Det fanns ingen mito i hans tillvaro. Nej, men grejen är ju det att det tog man ju bara som ett skämt helt enkelt. Det var det ju. Parodi helt enkelt. Ja. Samtidigt som han tyckte om allt och alla och tyckte alla var idioter samtidigt. Så att om det var något bra citat från den här gubben med mustaschen, ja då kunde han hänvisa till det. Det var ju han som sa det. Då var det bra. Men någon annan grej han sa som var värdelös och helt läskig, då sa han, åh fy fan vilken idiot. Så att han gick på sakfrågor, spelade och vem som sa dem, och det gällde ju mig med. Jag var ju världens bästa kille så fort jag sa saker som han tyckte om, och när jag sa någonting som han inte tyckte om, då var den största idioten på jorden liksom. Men jag klarade ju av att ta den biten eftersom jag vet att jag är världens bästa kille. Nej, bara skoja. Ja, men grejen var ju det att det här spelas, till och med den låten spelas ju på fester och allting. Folk skrattar ju åt texten, men samtidigt älskar de Eddie ändå, va? Ja, alltså Eddie var ju så långt ifrån Fruntimmer som man kan bli. Alltså Fruntimmer-låten, det var ju inte Errol en sekund. Men just då när han gjorde låten, då tyckte han, satt han och garvade som fasen. Det var just det, hur långt kan jag gå? Jo, jag har inget stopp. Och så gjorde han så långt han bara kunde. Och jag tror inte man kan göra en snuskigare låt som det heter. Det är snuskig kärlek på sitt sätt, men... Ja. Ja. Mm. Ja, ja. Mm. Nej, men hans låtar spelas ju fortfarande. Men det finns ju på YouTube och det finns ju överallt. Det finns ju på, även på Spotify, om inte jag minns fel. Ja, det finns överallt faktiskt. Och
Han blev ju väldigt, väldigt stor när han dog. Det är som vanligt, va? Det är som, ja. Precis innan han dog, då satt han och spelade på Lilla Maria i Stockholm till exempel. Med Björn bara. Mm. I ett ackgitarr och så satt han och sjöng. Och det kom knappt några heller. Det var väldigt lite folk på slutet. Mm. Han var väldigt nedgången och mådde väl inte fullt bra heller, va? Mm. Så att, ja, sen söp han ihjäl sig då, som det heter. Mm. Men sen då när han dog då, så kom ju den här plattan ut. Heter den Fly Like an Eagle eller något sånt där. Ja, okay. Heter något sånt. Och där ligger Eleganten från Vidderna, den låten. Mm. Och det är ju, den handlar ju om honom. Alltså. Jaså? Ja, ja, det är han som är Eleganten från Vidderna som skiter i poliser och myndigheter. Och alltså, de skulle ta hans hem. Kronofogden var ju där och skulle ta hemmet för han. Och så ringer han mig och säger, du, det är en sån här kronofogdejävel här bredvid mig som ska komma och ta mitt hem. Kan du fixa det, Uffe? Ja, jag vet inte. Säg inte det där ordet igen. Vadå? Kronofogdejävel? Ska jag inte säga det sån? Nej, det är inte bra. Han står väl i närheten? Ja, han står bredvid här, idioten. Jaha, ja, bra. Tack för den början, sa jag. Vilket intåg jag gör just nu hos den här gubben där. Så jag fick prata med den här kronofogdejäveln då, enligt Errol, idioten då. Ja. Det tog en stund och bara förklara att Errol är som Errol är, så ta det nu lugnt. Va? Mm. Och han gillade ju också Eddie Medusa. Men han blev lite besviken på Errol, kommer jag ihåg, för att han tyckte att han behövde inte få de namnen, för han gjorde bara sitt jobb. Men det är hela samhället, alla gör ju skitjobb för 100 spänn en timme, så gör vi det här skitjobbet för någon som bestämmer. Så att han hade ingen respekt där alls. Men jag lyckades få den här kronofogden och göra en deal med mig. Mm. Så att allting var klart. Mm. Och då sa han så här, ja, okej, men då får du prata med Errol igen då. Så gjorde jag det. Är du klar med idioten nu, sa han. Och jag bara tänkte, nej, säg inte så nu, för dealen är klar. Du får en avbetalningsplan, snälla, snälla. Mm. Men den gick igenom, så att fogden var snäll. Han förstod Errols situation. Kronofogden. Så har han betalat allting till kronofogden då? Nej, han fick en deal. Det var... Jag vet inte hur mycket man skyller när han dog. Nej, han vägrade ju massa med saker. När han tyckte det var för mycket skatt. Nej, det är för mycket skatt. Nu kör vi bara svart. Och precis då, varför jag då inte kunde vara med längre. För jag hade ju ett företag som skulle drivas. Mm. Och även om han körde mycket svart. Och det gjorde väl alla. Det gjorde väl vi med. Det gjorde alla på 70-talet. Och 80-talet, det var ju så mycket svart. Och den som säger att de inte gjorde, de ljuger. Jag tycker inte om att ljuga. Det är bättre att vara ärlig. Ärlig, ja. Ja, och då skickade han ut ett eget utskick, kommer jag ihåg. Det var det sista vi gjorde tillsammans. Mm. Då stod det så här, jag kommer inte ihåg summan, men jag för mig att det var 60 000 han ville ha dem med. Men det stod så här att arrangörsjävel stod högst upp. Till dig, arrangörsjävel. Mm. Ska du ha mig, världens vackraste man, på din scen, så får du hinka upp 60 000 tror jag det var han skulle ha. Eller om det var mindre då. Men nej, jag tror att det var det. Får du hinka upp det rakt ner i brallan, stora. Stora understrykna siffror. 60 000 rakt ner i brallan. Mm. Och då sa jag, det går ju inte med den där utskicken. Liksom. Jag har ett företag. Liksom. Det är... Alla kör ju svart på 70-talet. Det gjorde även kronofogden. Och det gjorde även skattemyndigheten. Vi var där och körde, jag och Micke Doa. Och då pröjsade de svart. Det var lite intressant faktiskt. Speciellt när jag ringde till skattemyndigheten för ett par år sedan och berättade för dem. Att det var det roligaste giget vi har gjort när ni betalade svart. Och sa också det. Det är ju skattade pengar. Kan vi inte slippa momsen, sa de. Mm. Ja, det kan vi väl göra. Ja. Men hur som helst i alla fall. Så. Nej, det var en resa. Det var en otrolig resa och det finns ju hur mycket berättelser som helst. Men jag tänkte, vi är ju fyra i panelen och jag ska inte babbla hela tiden. Och jag kan säga att det finns så många grejer att berätta om. Och då har vi bara kommit till en del av Eddie Medusa. Sen har vi Micke Doa. Där finns det ännu mer att berätta. Men jag tänkte fråga en annan sak. Hade han inte en idé om att uppträda på... Jag har för mig att du berättade att han hade en idé om att uppträda på Skandinavium eller någonting sånt där. Ja, Globen. Globen kanske det var, ja. Ja, Pastor Bengtsson. Kan du berätta lite grann om det? Ja, han ringer mig och säger så här. Uffe, ring till Globen, hyr in dem. Vadå, hyr in? Ja, men kom igen nu för fan. Det kan du, fixar du, va? Ja, jo, det kan jag göra. Jag kan hyra Globen. Vad ska vi ha där för någonting? Det blir skitbra. Pastor Bengtsson. Och vem är Pastor Bengtsson? Eller jag? Jaha, är du Pastor Bengtsson idag?
Men det vet du väl. Okej. Ja, ja, Pastor Bengtsson då. Då tar vi Pastor Bengtsson då. Ja. Vad ska, hur ska det gå till då? Ja, vi ska ha såna här stora svarta negresser, sa han. Mm. Jaha. Hur då med det? Ja, stora. Så hon är den där svarta, stora tjejen som sjunger i Sverige. Ja, hörru du, men vad jag vet finns det bara en stor svart tjej i Sverige som sjunger gospel. Hur ska vi klona henne då? Vad finns bara en, sa han. Ja, jag vet i alla fall. Och jaha, vad gör vi då? Får vi flyga in dem från Amerika då? Ja. Vad kostar det då, tror du? Det spelar ingen roll, sa han. Det spelar ingen roll. Vi fyller Globen. Och jag ska sjunga soul och rock and roll. Jag ska komma ner med en röd slängkappa och med en bibel i handen och förkunna Guds ord med lite, och så lite könsord på det då. Ja. Jag sa, det kommer säkert gå hem, så. För det skulle säkert göra också. Ska ja, fylla Globen då. Han fyllde ju överallt var han var någonstans. Men då så sprack det på att det fanns inte 100 stycken, eller svarta var han ville ha. Mm. Stora svarta tjejer som sjöng gospel. Nej, det var, han hade sådana idéer där som var fantastiska. Men Robban Broberg förverklade ju sina också. Det fanns ju en likhet mellan de två. Jaha. Ja, splittrade, trasiga människor med idéer som sprang ut ur huvudet på dem hela tiden. Mm. Men Robban hade ju lite ADHD också, hade han inte det? Ja, hela vägen. Alltså, han lärde jag känna också när vi gjorde skivan. Men det är också en story, kan man också berätta grejer om. Mm. Men det är inte jag lika bra som Uffe Börjesson som spelar med han hur länge som helst. Han har mer stories. Men Robban var också en sån där. Men han förverkligade den här Globen-grejen. Han gick in och hyrde Globen 2 dagar i rad ju, själv. Mm. Och fyllde Globen 2 dagar i rad. Det var inte dåligt. Det fanns inget bolag bakom. Det var bara Robban. Han hinkade in pengarna och sen körde han Globen 2 dagar. Fullt hus bara. Men jag ger mig tusan på att om han hade fått de här negresserna ja. Som han ville, då hade det blivit av. Ja, det hade blivit av. Även. Absolut. Det, och det är jävligt synd att inte en sån människa lever idag, för att han har nog varit lika populär. Han är lika populär, om inte mer populär nu när han är borta givetvis. Så är det. Den här skivan. Jag börjar prata om något annat här. Men skivan som kom ut om Eleganten på vidderna. Det blev ju Ginsas bästsäljare under väldigt lång tid. Den låg som 1:a. Oj. På Ginsa. Och Ginsa var ju störst. Det var ju liksom där alla köpte skivor då ett tag. Finns de kvar? Tvivelaktigt, jag har inte sett någonting. Alltså allting gick ju sönder när MP3-erna kom. Och folk började dela. Man köpte en CD. Och då hade man ju master, va? Det här är ju så sjukt, va? CD:n är ju en master. För CD:n låter ju alltså så bra som den kan låta. Och då kan man alltså kopiera en CD och göra en ny CD som låter lika bra. Det kunde inte göra med en LP-skiva, va? Nej. Men CD:n gjorde ju ett intrång. Men kassettband kunde man göra samma i stort sett. Ja, men de lät ju sämre från start liksom. Så det blev lite sämre. Om du kopierar ett kassettband till ett annat kassettband, då lät det nya kassettbandet sämre. Mm. Det blev ju en generationsklyfta där. Mm. Men CD:n blev ju likadan. Exakt. Precis 1 och 0. Tråkigt. Ja, alltså, jag tycker vinyl låter väldigt bra. Mm. Ja, det där är en liten skröna där. I början när CD:n kom ut var det ganska stift, var det digitalt, va? 1 och 0, och de lät inte lika bra. Det lät kallt. Nej. Digitalt kallt, va? Men väldigt bra. Det fanns ingen brus eller någonting. Nej. Men kallt. Och då satt man på en LP-skiva och den lät ju varmare, va? Det var ett varmare ljud. Nej. Men sen började man alltså tillverka grejer som gjorde att när du hade gjort CD:n eller själva mastern då på CD, så la man till analogt ljud. Mm. Man kunde till och med lägga på knaster. För man skulle höra när skivan börja. Ja. Det hörde man inte. Det var många som förstörde sina anläggningar på att de satte på en CD och så börjar den kanske inte direkt. Och då höjer man ljudet, va? Och sen kommer en smäll som heter duga, för det fanns inget brus. Nej. Jo, det skriver Gert, skriver här att Ginsa finns kvar. Och det vet jag att det finns kvar. Jag tänkte säga det. Det är möjligt. Jag har aldrig talat om dem på länge. Nej. Nej, men de finns säkert kvar. Det borde de finnas. Men jag säger så här, att först hade man ju stereo med grammofon och allting som
inbakat där. Och rullbandspelare, och så skulle man sitta, och den var ju sån att den kunde ju vända också. Alltså, när den kom till slutet så vände det tillbaka igen. Mm. Och man satt i timtal och spelade in den ena låten efter den andra. Och då fick man ställa upp de här mätarna för att det fick inte gå över, för det blev överslag och konstigt ljud. Ja. Och så det var ett jävla jobb. Så jag är väldigt tacksam nu, för att nu behöver man bara, nu kan man lyssna på det som det är direkt. Det behövs inte spela in någonting. Men sen kommer ju kassettbandspelaren och då, ja. Grabbar, jag får bara säga, ska vi göra en del två lite senare? För att jag har ett litet möte om en liten stund. Mm. Alltså, grejen, ja, hur menar du då? Ja, vi fortsätter där vi slutar idag och kör vi en del två om Eddie Medusa och Svullo och kanske lite annat. Vi får ju inte glömma bort det här med Svullo. Jag tänkte just säga det. Jag tycker det kan bli en Svullo, ett Svullo-avsnitt istället. Det här blev ju Eddie Medusa till 99,7%. Ja. Eller som Greta hade sagt. Avsnittet var. Mm. Ja, eller som Greta hade sagt, det här var 97% Eddie Medusa. 97%, de här magiska, det är alltid 97%. Ja. Vi kan ju utmana tittarna till att kolla på Svullo och sen ställa frågor efter det till nästa program. Absolut, ja. Det låter jättebra. Det finns mycket att berätta om den gubben faktiskt. Det gör ju det. Ja. Men varför jag känner sån samhörighet här med Stefan också, jag är ju bondjävel som det heter, jag kommer ju från Herrljunga. Det är på landet för de som bor i Göteborg, de bor i metropolen. Ja, men snälla Ulf, det är så här nämligen, jag är född i Lappland, men det hörs ju inte på. Jag har bott i Göteborg i 54 år nu. Ja, men jag tror nog att du kommer från Lappland faktiskt. Jag är norrlänning till 110%. Jag blir inte göteborgare, även om jag bor här. Och så sen kan jag säga så här, att du pratar om skogen. Guldheden, där är det skog runt omkring, men... Så det är inte centrala stan. Men många små ställen ute i Sverige, där är ju skogen hela vägen in i centrum också. Det är ju skog. Mm. De bor ju i skogen, alltså bland träd och kottar och tallar. Ja. Men jag gillar ju skogen. Egentligen gillar jag inte alls Stockholm, man ska vara ärlig. Jag är ju född här av misstag, brukar jag säga. Men det är för mycket bilar, för mycket köer, för mycket stress. Nej, jag tycker småstäderna är coolast, men är man född här, va? Det är svårt att... Nej, jag vet inte fasen, alltså. Det är svårt att slita sig härifrån ändå. Det är som socker. Ja. Det är som, ja, men socker. Vet du, det är så här att jag gillar inte städerna längre. Inte alls. Det är för, jag skulle vilja bo egentligen... Jag har bott i Onsala, så jag skulle egentligen vilja bo utåt Kungsbacka inne på landsbygden där, för jag har varit där och tittat och det är jättefint. Där hade jag vilja bott, men det är inte så lätt att flytta nu. Du kunde köpt Eddes gamla hus. Ja, det hade... Det var verkligen på landet. Ja, men det var fallfärdigt, va? Ja, det var ju så. Han fick för sig att han skulle riva ut golvet på undervåningen. Mm. Och då gjorde han det. Det fanns ingen golv där, utan man steg in där, så var det liksom bara de här balkarna, och så fick man leta sig fram till trappan då, som gick upp till andra våningen. Där bodde han då liksom. Han fick för sig att han skulle göra det, men när man restaurerar ett hus, så är det bra att man gör hela vägen. Man kan inte bara riva bort det gamla, man måste lägga in det nya också. Han kom inte. Ja. Det är någonting att prata om också, det här med gamla hus som ska vara kvar och det ena med det andra. Jag tycker det är, jag bara göra en liten grej kort här, och det är här i Guldhiden till exempel. Jag har varit och pratat med de som är pizzabagaren och det ena och andra där, Kina-restaurangen som finns där. Alltså, jag hade önskat att de hade rivit det där huset och byggt lite större, och då kunde ni slå er ihop och bygga en riktig pub istället. Det hade jag velat, men nej, det går ju inte i det här samhället, för det är liksom som ett, nästan som ett fornminne, det här huset här borta. Ja, det är inte klokt. Jag tycker, jag menar, titta, nu kommer vi utanför programmet, men titta på efter andra världskriget, hur duktigt som tyskarna byggde upp bara Kiel, som var som en grushög.
Det enda som var kvar är kyrkan. Mm. Men de kunde bygga upp. De hade kartor och beskrivningar som de kunde bygga upp som det var förr. Mm. Så det går ju att göra liknande om man bara vill. Samma sak med Notre Dame i Paris. Så de försöker bygga upp den lite gamla ritningen. Ja. Amsterdam bombar ner totalt också. Det, och Dresden. Och Dresden. När man kommer in på de här bitarna. Och nu är det ju då där nere i Palestina. Så bombar de ju sönder skiten också. Så att när man kommer in på de här bitarna. Hur vi människor fungerar. Alltså, så tyckte jag att om man jämför då med Errol Norstedt då. Mm. Hur tokig man än tycker att han var. För det finns ju en del som tycker att han var tokig. Och det kanske var det, vem vet. Men han var ju ett geni, va? Ett tokigt geni i så fall. Men hur tokig han än är. Och hur snuskig en fruntimmer än är. Och hur roliga texter han än har. Och sjuka och konstiga på alla sätt och vis. Så är ju verkligheten 1000 gånger sjukare. Mm. Ja, det vi människor gör. Jag bara tänker på... Jag brukar tänka på, jag blir andfådd när jag tänker på, ta till exempel det här med World Trade Center. Ett hus, två hus, tre hus, och en helt komplett en samling med hus. Jag bara tänker på alla dessa hantverkare som har fått upp dessa glasrutor, dessa stålbalkar, stått och balanserat på ingenting och lött och svetsat och fixat och donat och tapetserat och dragit sladdar och nätverk och skrivbord och satt igång företag och fixat och donat. Alla dessa människor, alla dessa timmar. Skulle man lägga alla timmar som någon har gjort i de där kåkarna, va? På längd. Och så kommer en liten dum jävel och smäller alltihop. Hur det smällde ska vi inte ta upp här. Jag har ingen aning. Men det var inte de som säger i alla fall. Men hur som helst. Det är så lite som behöver bara för att puff. Bara rivs allting ner. Som så många människor har byggt upp, va? Som Dresden. Som allt det här, va? Mm. Och det är ju samma sak med Edmund Medusa om man tänker så. En persons verk, han suttit tusentals timmar, hur mycket som helst, och lagt ner för att göra den här otroliga musikkatalogen. Mm. Och så rätt som det är, så stannar hjärtat. Mm. Ja, jag är lätt, men jag måste gå när jag har 3 minuter på mig till nästa grej. Ja, du får inte stressa. Då stannar hjärtat. Ta det lugnt. Ja. Tack Thomas, och rädd om dig. Det vet du. Verkligen. Tack snälla för att du kom med. Ja, tack så mycket. Ha det gott. Då syns vi snart igen. Lycka till. Kör hårt. Ja, detsamma. Ja, då är vi 3. Avslutningsvis så måste man ju avsluta något bra om Edmund Dosa. Och då säger jag tänker så här. Han har ju blivit väldigt populär nu efter sin bortgång, så att säga. Så vad säger... Vi kan börja med Stefan. Vad säger Stefan? Ursäkta mig, vad frågar han? Sorry, för jag... Nej, men han har blivit väldigt populär nu, som många andra musiker blir efter sin bortgång. Som Elvis exempelvis. Och nu är det det handlar om. Vad säger du? Ja, men han har väl alltid varit populär, men det går ju liksom i cykler, ska man väl säga. Nu är du inne på någonting som liknar, alla har väl sett att det finns rätt mycket epor, bland annat på gator och torg, tänkte jag sagt. Och den kulturen börjar väl igen lite grann, och deras föräldrar är klart har ju influerat, att ja, ska du köra epa så måste du köra Eddie Medusa. Det kan inte, så att det blir, jag tror ungarna anammar det lite grann. Det är en del av svensk kultur. Ja. Eddie Medusa, det är en kultur liksom på något sätt. Ja. Jag vet inte, det är i hjärtat så har han funnits där och finns där fortfarande. Jo, det är sant. Det skulle jag vilja säga. Ja, och det här epatraktorbiten har ju växt till. Och du har den fröken Snusk nu som är ute och kör. Och en annan går hem till mig. Han har gjort en låt som heter just epatraktor. Mm. Och det är ju egentligen, ja, det är ju lånat uttryck. Och det gjorde ju även Errol. Det fanns ju epatraktorer. Mm. Men det är rätt kul i alla fall. Errol var ju... Han blev ju raggare, kan man säga. Han var inte raggare. Ja. Han var inte raggare sen heller. Nej. Men han blev lite raggar. Han klädde sig som raggarna och såg ut som en raggare. Och så, men
Sen på slutet såg han inte ut som en raggare riktigt. Då skalade han ju av så allt hår också. Han blev lite plufsig och stor och sådär. Man kände knappt igen han liksom. Det var en annan gubbe där. Okay. Men när han var under sin sköna period, då var han ju en urtyp hur en raggare skulle se ut. Och det är många raggare idag som ser ut som Eddie Medusa gjorde då. Absolut. Han blev liksom en, ja, han blev som en stilbildare där liksom. Det. Mm. Sen, ja, men det var ju bra slutord tycker jag. Mm. Så att vi har hållit på nu 1 timme 25 minuter och 5 sekunder. Det var det jävligaste. Ja. Ja. Och det, ändå har vi egentligen inte pratat. Ja. Ja, eller hur, eller hur? Ja. Så att det är jättebra. Ni ska tack bägge två och så även Thomas som inte är här. Och så tackar jag honom också givetvis. Mm. Det var jättekul att ni kunde ställa upp och hoppas av hela mitt hjärta att ni är med fortfarande på andra lives. Och det var kul att få vara med på en live hos dig också någon gång, kanske. Ja, jo, jag kommer göra lite öppna husen också tänkte jag. Där ska jag ta in alla goa gubbar och där är du med i de goa gubbarna, förstår du? Jättetrevligt, jättetrevligt. Det ska vi se, det ser vi fram emot. Ja, ni får ha det bra och en trevlig helg får jag önska er. Och lyssna nu på den one and only Eddie Medusa. Okej. Okay. Ja. Ska vi säga på en låt på slutet nu? Eller? Nej, jag får inte lov att göra det tyvärr. Annars kan du spela det vid ett annat tillfälle. Ja, från kassetterna tror du kan spela, för de är ju inte NCB-ade. Det står NCB på dem, kommer jag ihåg, men de är inte NCB-ade. Det är ju så. Ja. Men vi rockar vidare. Ha det bra. Detsamma. Chup, chup. Hej.